Jag glömde nämna invandrarföreningar eller invandrarkalock på något sätt. Förlåt det, men du var före mig. Det är min tanke precis. Där kan jag nämna som hastigast också att vi har tagit fram en film som vi marknadsför på Facebook som är på arabiska och där vi utbildar mot dem just de målgrupperna om varför man ska spara på börsen och vad ränta på ränta effekt är och sådär. Så att vi gör insatser men vi vill naturligtvis göra mer. Men kan vi göra på jugoslaviska andra språk det här som det är väldigt viktigt att nå de här personerna, att liksom engagemangen där och det är inte tjäna pengar, det är inte lätt att tjäna pengar du vet om börsen går ner. När börsen går upp då tjänar man pengar, men då får man en allvarlig beskattning från Skatteverket i världen. Det, man tjänar inte pengar överhuvudtaget så mycket där. Men jag får tacka till Joakim för mina frågor och jag har fått väldigt fantastiskt bra svar, Joakim. Tack Rebecka. Och ja, det är så bra. Och tackar till ordförande och tackar till sekreteraren. Men det är fantastiskt bra. Jag fortsätter lyssna på er. Tack. Hej. Tack ska du ha. Hej. Tack. Då har vi Mats Blomberg på tallistan och sedan Jan-Åke Karlsson.